Färdiga! Fan igen. Mitt lokalsinne är inte alls det bästa. Cyklar ju rakt förbi kontrollen. Vad kan gå fel över hela Sälenfjället? Vi tänkte ju rätt först. Det är fan tajt alltså. Ja, men det är roligt. Jag måste säga att jag är lite imponerad av dem. Följer ni planen eller? Ja, jag måste fan dra nu. Vi kör på de där krafterna som inte finns. Jag kan verkligen växa ner, eller? Ja, lite problem med den här. Jag sitter precis här nere.